synpunkter på rummet eller? Jag känner så här att ja, men en säng är ju positivt. Och att det inte inkluderar röklukt. Ja, jag vet inte, vi kanske ska bädda med den i fåtöljen. Det är bra i alla fall. Vi får gå ner igen. Det här känns så jävla turistiskt att dör. Det är det. Hur går det att köra på vänstersidan? Det går bra så länge det inte uppstår några som helst prövningar eller vad det heter. Men som nu till exempel den där lastbilen där. Hur nära ligger den? Jag har ingen aning. Till du köpa! Arga bilister kör om mig. Sorry! Ni började på det här.
Alltså... Quite nice, aren't you? Vid Scalloway Castle. Från hotellet får man låna nyckel så man får gå in på egen hand. Så nu går vi in. Shoot. Ska vi lämna porten öppen eller? Ja, vi gör det. Thank you.
Nej, vad fan. What say you? Jag säger att hade jag haft en gaffel och folk hade vänt ryggen till så hade det gått fort.
If we are attacked by nuclear weapons, these are the warning sounds you must recognize. First, the attack warning. Black.
till Ekot.